Lektion 1. Eventplanering. Hej Anna, har du bokat evenemanget än? Inte än. Jag undrade om vi skulle ta med egen mat. Det är en bra idé. Det kan spara pengar och låta oss njuta av våra favoriter. Exakt. Dessutom kan vi göra det mer personligt med hemlagade rätter. Sam. Vilken typ av mat tycker du att vi ska ta med? Kanske en blandning av aptitretare och desserter. Det tackar alla baser. Bra plan. Jag kan laga lite snacks medan du hanterar desserter. Låter perfekt. Har du några specifika mellanmål i tanke? Jag funderade på att göra några kryddiga nachos. De är alltid en hit. Lektion 2. Utforska Thailand. God morgon Anna. Har du tänkt på vår resa till Thailand? Ja. Jag är så exalterad. Vi bor undersöka transportmöjligheter inom Thailand. Definitivt. Jag har hört att tåg kan vara ett naturskönt sätt att resa. Det skulle vara fantastiskt. Dessutom är det mer miljövänligt. San. Hur är det med bussar? De förbinder ofta mindre städer bra. Bussar är jättebra. De kan också vara budgetvanliga. Exakt. Har du funderat på att hyra en skoter? Jag har. Det låter kul, men säkerheten är viktig. Absolut. Vi bör också kontrollera trafikreglerna innan vi åker. Lektion 3. Naturäventyr. Hej Anna, jag funderade på att snart besöka sjön. Det låter fantastiskt. Vi kunde till och med prova lite fågelskadning där. Ja. Det finns så många vackra fåglar runt sjöar. Exakt. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen. Ska vi planera en dagsutflykt? Absolut. Vi kan packa en picknick och njuta av landskapet. Det är en perfekt idé. Vad mer ska vi ta med? Kanske en kikare får fågelskadning och en kamera för att fånga ögonblick. Bra förslag. Jag tar också med en filt som vi kan sitta på. Lektion 4. Friska frukter. Hej Anna, jag läste om läckra frukter, speciellt äpplen och kiwi. Ja, jag älskar bada. Visste du att de är fullproppade med näringsämnen? Ja. Äpplen är bra för fiber och kiwi är rik på C-vitamin. Exakt. Att äta en mängd olika frukter är så viktigt för vår hälsa. Visste du att cirka 10% av de näringsämnen vi behöver kan komma från frukt? Det är sant. De ger färg och smak till våra måltider också. Vilket är ditt favoritsätt att njuta av frukt? Jag älskar att göra fruktsallader eller smoothies. De är uppfriskande. Det är bra alternativ. Jag njuter av dem i yoghurt också. Lektion 5. Första effekt. Morgon Anna, har du tänkt på hur vissa saker måste tas bort för att växa? Ja. Det är intressant hur förändring kan vara nödvändig för att ge vidare.
Exakt. Ibland kan det vi håller fast vid hindra våra framsteg. Rätt. Det är som att skapa utrymme för nya möjligheter i livet. Vad tror du är några saker som människor kämpar för att släppa taget om? Ofta är det tidigare erfarenheter eller negativa influenser som håller dem tillbaka. Ja. Men att inse detta är det första steget mot förbättring. Absolut. Det krävs mod för att göra de förändringarna. Definitivt. Men när vi väl gör det kan det leda till en ljusare framtid. Lektion 6. Hälsosam kost. Hej Anna, med fetma på uppgång är det viktigt att hantera vårt matintag. Absolut. Detta betyder dock inte att vi ska svalta oss själva. Rätt. Det handlar om måttfullhet och att göra hälsosamma val. Exakt. Att äta en balanserad kost bidrar väsentligt till vårt välbefinnande. Vad tror du är några enkla sätt att upprätthålla hälsosamma matvanor? Jag tror att matlagning kan hjälpa till att undvika ohälsosamma val i sista minuten. Det är ett bra tips. Att planera måltider i förväg gör stor skillnad. Ja. Det är också viktigt att införliva mer frukt och grönsaker. Definitivt. De är packade med näringsämnen och låga i kalorier. Lektion 7. Hitta information. Morgon Anna, jag måste hitta informationsdisken här. Ja, det är på första våningen nära ingången. Perfekt. Är det lätt att upptäcka? Ja, den har ett stort tecken, så du får inte missa det. Det är till hjälp. Vilken typ av information kan jag få där? De tillhandahåller kartor, evenemangsscheman och allmän hjälp. Stor. Jag kommer definitivt att stanna till. Har du använt det förut? Ja, det gjorde jag när jag besökte första gången. De var verkligen hjälpsamma. Det är bra att veta. Det är alltid trevligt att få stöd på nya platser. Lektion 8. Hälsosam shopping. Hej Anna, jag tycker att hälsokostgången ska ha det vi behöver. Du har rätt. Det är ett bra ställe för näringsrika alternativ. Okej, låt oss samla allt vi behöver för våra hälsosamma måltider. Ja. Jag ska ta lite fullkorn och nötter. Perfekt. Jag ska leta efter lite färsk frukt och grönsaker. Bra val. Färskare varor är avgörande för en balanserad kost. Definitivt. Har du några favoriter du vill ha med? Jag älskar avokado och spenat. De är så mångsidiga. Bra val. Jag ska få lite bär till smoothies också. Lektion 9. Kustliv. Morgon Anna, jag har tänkt på byarna runt kusten. Ja, jag älskar kustbyar. De har en så unik charm. Ja. Lantbruk är också viktigt i de områdena, eller hur? Exakt. Det är intressant hur jordbruket anpassar sig till kustmiljöer. Har du besökt några kända kustbyar?
Ja, jag besökte en i PEI. Det var vackert med färgglada hus. Jag har hört att PEI också är känt för sin skaldjur. Det är det. Färska hummerrullar dar ett måste prova. Det låter läckert. Det skulle jag gärna uppleva någon gång. Lektion 10. Naturstigar. Hej Anna, jag hörde att det finns en vacker stig i de närliggande bergen. Ja, verkligen. Jag älskar att vandra. Har du varit daran? Inte än, men jag är sugen på att utforska det. Vad gillar du med att vandra? Jag njuter av den friska luften och den fantastiska utsikten från toppen. Samma här. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen. Exakt. Dessutom är det ett underbart träningspass också. Föredrar du att vandra ensam eller med vänner? Jag gillar bada. Att vandra med vänner kan vara roligare och mer motiverande. Sann. Vi borde planera en vandring tillsammans någon gång. Lektion 11. Omfamna enkelhet. Hej Anna, verkligen. Vad har du lärt dig hittills? Jo, det handlar om att omfamna enkelheten och hitta glädjen i de små sakerna. Det låter uppfriskande. Hur tillämpar du det i ditt liv? Jag försöker rensa ut mitt utrymme och fokusera på det som verkligen betyder något. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det kan vara befriande, eller hur? Absolut. Att leva helt enkelt hjälper mig att uppskatta vardagliga ögonblick. Jag håller med. Har du hittat några specifika metoder som hjälper? Ja, att journalföra och meditera är verkligen fördelaktigt för mig. Det är underbart. Jag har hört att mindfulness också kan förbättra ditt fokus. Lektion 12. Tankeväckande gåvor. Morgon Anna, jag har funderat på hur antikviteter också är fantastiska presenter till vänner där hemma. Jag håller helt med. De är unika och har en personlig touch. Exakt. Vilka typer av antikviteter tycker du är bäst för presenter? Vintage smycken har alltid en hit. Den har en tidlös dragningskraft. Det är sant. Och hur är det med prydnadsföremål? Ja. En vacker vas eller ett inramat antikt tryck kan få jula ett hem. Bra idéer. Har du gett några antika presenter nyligen? Jag gav min van en vintage kokbok. Hon älskade det. Det är en så omtänksam present. Jag slår vad om att det väckte lite nostalgi. Lektion 13. Resplaner. Hej Anna, jag tänkte faktiskt åka på en kort resa. Hur är det med dig? Det låter spännande. Jag har också funderat på en resa. Vart vill du åka? Jag funderar på att besöka bergen för lite frisk luft. Bra val. Jag älskar bergen. Några specifika spår i tanke. Ja, det finns ett vackert spår jag hört talas om. Den har fantastisk utsikt. Jag skulle gärna vandra dit. Naturen förringrar mig alltid. Samma här.
Reser du vanligtvis ensam eller med vänner? Jag föredrar att gå med vänner. Det går upplevelsen roligare. Jag håller med. Att dela äventyr skapar oförglömliga minnen. Lektion 14. Rumsuppgraderingar. Hej Anna, jag kollade efter tillgängliga sviter mot en extra kostnad. Ja, det är intressant. Hur mycket skulle det kosta att uppgradera till en svit? Det är 100 amerikanska dollar extra per natt. Tycker du att det är värt det? Om det innehåller fler bekvämligheter kan det vara en bra affär. Exakt. Ett större rum med utsikt kan förhöja upplevelsen. Och ibland kommer sviter med gratis frukost också. Det är en trevlig förmån. Har du någonsin bott i en svit? Ja, en gång. Det extra utrymmet var så avkopplande. Jag kan tänka mig. Det är skönt att ha ett separat område att varva ner på. Lektion 15. Kreativ matlagning. Morgon Anna, jag älskar att skapa engagerande innehåll, dela recept och matstillingtekniker. Det låter fantastiskt. Jag tycker om att laga mat och testa nya recept också. Vilken är din favorittyp av kök att utforska? Jag älskar italiensk mat. Smakerna är rika och tröstande. Italienska är utsökt. Har du en signaturrätt? Ja, jag går en fantastisk hemmagjord lasagne. Hur är det med dig? Jag är bra på att göra wokade rätter med färska grönsaker. Mums. Wokning håller smakerna levande och krispiga. Exakt. Det är snabbt och hälsosamt också. Lektion 16. Tvåspråkiga tecken. Hej Anna, jag märkte att skyltar är på både engelska och det lokala språket. Bra att veta. Det går det lättare för det senare. Finns det några andra alternativ? Ja, vissa platser erbjuder guidade turer på flera språk. Det är till hjälp. Det låter alla första historien och kulturen. Exakt. Det förbättrar också den totala upplevelsen av att besöka en plats. Jag uppskattar när platser är inkluderande på det sättet. Jag också. Det visar respekt för olika kulturer och besökare. Har du upplevt några sådana turer? Ja, jag var med på en kulturtur i Spanien och det var fantastiskt. Lektion 17. Avslappningstekniker. Morgon Anna, jag har utforskat fantastiska sätt att koppla av. Det låter fantastiskt. Jag har alltid velat hitta effektiva avslappningstekniker. En av mina favoriter är yoga. Det lugnar verkligen mitt sinne och kropp. Jag har hört att yoga är bra för att lindra stress. Jag borde prova det. Ja, det är perfekt för flexibilitet också. Har du testat meditation? Inte än, men jag är nyfiken på det. Hur hjälper det? Det förbättrar fokus och hjälper till att rensa ditt sinne. Du borde ge det ett försök. Jag ska. Jag tror att både yoga och meditation skulle kunna gynna mig. Definitivt. Låt oss gå en lektion tillsammans någon gång för att börja.
Lektion 18. Att arbeta tillsammans. Hej Anna, jag tycker att det är viktigt att se oss arbeta närmare med de saker vi kan göra bättre tillsammans än ensamma. Jag håller helt med. Samarbete kan leda till fantastiska resultat. Ja. Europa är starkare när vi gör det. Har du sett några exempel på det? Definitivt. Europeiska unionen främjar samarbete mellan medlemsländerna. Exakt. Det är fascinerande hur enighet kan öka framstegen. Och det främjar kulturellt utbyte, vilket är berikande för alla inblandade. Absolut. Vilka områden tror du att vi skulle kunna förbättra? Jag tror att vi skulle kunna fokusera mer på hållbara metoder och innovationer. Det är en bra poäng. Hållbarhet är avgörande för vår framtid. Lektion 19. Modefynd. Hej Anna, vad sägs om den här blommiga kjolen? Det är gulligt. Ja, det är härligt. Jag gillar verkligen färgerna. Jag tror att det skulle se bra ut på dig. Ska du prova den? Säkert. Jag älskar blommonster, speciellt på våren. De förgyller verkligen en outfit. Vad skulle du para ihop den med? Jag skulle förmodligen bara en enkel vit topp för att hålla den balanserad. Det låter som en perfekt match. Använder du ofta kjolar? Inte hela tiden, men jag tycker om att bara den får speciella tillfällen. De kan vara så mångsidiga. Du kan klä dem upp eller ner. Lektion 20. Viktigt att packa. Morgon Anna, jag tycker att 2 par skor borde räcka för en kort resa. Det låter rimligt. Hur är det med toalettartiklar? Ska jag ta med min egen? Definitivt. Det är alltid bra att ha dina favoritprodukter till hands. Sann. Jag kan inte resa utan min hudvårdsrutin. Samma här. Det får mig att känna mig mer bekväm när jag är borta. Jag brukar packa flaskor i resestorlek för att spara utrymme. Det är en smart idé. Har du en packlista? Ja, det hjälper mig att hålla ordning och inte glömma någonting. Jag borde börja använda en. Det skulle göra packningen mindre stressig. Lektion 21. Fitness inspiration. Hej Anna, jag märkte att du har muskler som din. Det är ganska attraktivt. Tack, John. Jag jobbar hårt för det. Har du några råd? Ja. Konsekvens är nyckeln. Regelbundna träningspass gör stor skillnad. Jag håller med. Jag fokuserar också på en balanserad kost för att få fart på mitt träningspass. Det är viktigt. Vilka typer av övningar gillar du mest? Jag älskar styrketräning och yoga. De kompletterar varandra val. Utmärkta val. Jag borde försöka lägga till yoga i min rutin. Du skulle älska det. Det hjälper till med flexibilitet och avslappning. Låter perfekt. Låt oss motivera varandra att hålla sig i form. Lektion 22. Vanskapsstod.
Morgon Anna, det betyder mycket för mig att jag har turen att ha dig som en stödjande vän. Känslan är ömsesidig. Jag uppskattar också din uppmuntran. Det är fantastiskt att ha någon att dela utmaningar och framgångar med. Ja. Vi kan alltid lyfta varandra när det är tufft. Exakt. Det skapar ett starkt band mellan oss. Och det är viktigt att fira varandras prestationer. Absolut. Skål för vår vänskap och alla goda tider. Skål. Låt oss fortsätta att stödja varandra i våra mål. Jag ser fram emot det. Tillsammans kan vi åstadkomma fantastiska saker. Lektion 23. Lokala insikter. Hej Anna, är du bekant med området här? Ja, jag har bott här ett tag. Det är ett trevligt ställe. Det är fantastiskt att höra. Om jag behöver hjälp, kan jag be dig om hjälp? Naturligtvis. Oroa dig inte. Vi kan hjälpa dig med allt du behöver. Det uppskattar jag. Några favoritställen du rekommenderar? Definitivt. Det finns ett härligt cave med fantastiska bakverk i närheten. Låter läckert. Vad är ditt favoritbakelse där? Jag älskar deras mandelcroissant. Det är så flackigt och smorigt. Mums. Det måste jag prova. Lektion 24. Sällsynta upptakter. Hej Anna, visste du att vissa naturfenomen kan vara ganska sällsynta och fascinerande? Det är verkligen fascinerande. Vilka är några exempel? Tja, saker som självlysande stränder eller sällsynta blommor. AUR. Jag har alltid velat se en självlysande strand. Det är magiskt. Vattnet lyser på natten på grund av små organismer. Det låter otroligt. Finns den på många ställen? Mest i tropiska områden. Har du besökt några unika platser? Ja, jag besökte en nationalpark med fantastiska vattenfall. Det är fantastiskt. Vattenfall har en sådan lugnande effekt. Lektion 25. Daglig pendling. Hej Anna, hur brukar du ta dig till jobbet? Jag tar bussen varje morgon. Det är bekvämt för mig. Det är jättebra. Hur lång är din pendling? Det tar vanligtvis cirka 30 minuter, beroende på trafik. Inte så illa. Gillar du dina bussresor? Ja, jag gillar att lyssna på musik eller läsa under akturen. Det låter avkopplande. Jag föredrar att cykla till jobbet. Ja, det är ett hälsosamt val. Hur lång tid tar det dig? Cirka 20 minuter. Det är ett bra sätt att börja min dag. Lektion 26. Cybersäkerhetsmedvetet. Hej Anna, jag såg till att använda starka lösenord och aktivera tvåfaktorsautentisering. Det är smart. Cybersäkerhet är så viktigt nu för tiden. Jag håller med. Har du vidtagit några åtgärder för att skydda dina onlinekonton? Ja, jag uppdaterar regelbundet mina lösenord och undviker att använda samma överallt.
Det är en bra praxis. Det hjälper till att hålla din information säker. Exakt. Jag undviker också att dela personlig information på sociala medier. Mycket klokt. Det är lätt för hackare att samla information på det sättet. Ja. Att hålla sig informerad om säkerhetshot är också avgörande. Absolut. Låt oss fortsätta dela med oss av tips om hur du håller dig säker online. Lektion 27. Resetips. Hej Anna, har du hört talas om visum vid ankomst för turister? Ja, det har jag. De kan vara perfekta för spontana resor. Exakt. Har du funderat på att resa någonstans som erbjuder det? Jag funderar på att besöka några länder i Sydostasien. Det låter fantastiskt. Vilka länder finns på din lista? Thailand och Malaysia ligger i topp. De har vackra landskap. Båda är fantastiska val. Har du kollat visumkraven? Ja, det gjorde jag. Det är bra att de tillåter enkel inträde för turister. Absolut. Det gör resan så mycket bekvämare. Lektion 28. Hitta rätt väska. Morgon Anna, jag vill ha en bältesväska som rymmer min telefon, plånbok och nycklar. Det är praktiskt. Har du hittat någon du gillar? Jag såg några på nätet, men jag är inte säker på storleken. Det är viktigt att få en som passar allt utan att vara skrymmande. Exakt. Jag vill ha något snyggt men ändå funktionellt. Har du funderat på färger? En neutral nyans kan matcha allt. Bra idé. Jag tänkte på svart eller marinblått. Det är klassiska val. Föredrar du crossbody eller midja? Jag tror att en crossbody skulle vara bekvämare för mig. Lektion 29. Berättelser från det förflutna. Hej Anna, allt var så annorlunda när hon var ung. Att lyssna på henne var som att få historien levande. Jag älskar sådana historier. De ger oss inblick i det förflutna. Absolut. Det är fascinerande att höra om förändringarna över tid. Vilken var den mest intressanta historien du hörde från henne? Hon pratade om att leva utan teknik. Det var ett enklare liv. Det är så spännande. Jag kan inte föreställa mig livet utan smartphones. Rätt. Det är otroligt hur mycket våra liv har utvecklats. Jag tycker att vi borde dokumentera dessa berättelser för kommande generationer. Lektion 30. Historiska insikter. Morgon Anna, visste du att det här stället kom från en betydande historisk händelse? Verkligen. Vad handlade det om? Den ägnades helt åt att rädda facket utan krig. Fascinerande. Hur lyckades de göra det? De använde diplomatiska ansträngningar för att lösa spänningarna. Det är imponerande. Kommunikation är nyckeln till konfliktlösning. Exakt. Upprorsagenter fanns i staden vid den tiden.
Det måste ha varit en spann stamning. Ja, men det visar fredens makt över våld. Lektion 31. Beslutsfattande. Hej Anna, som överordnad chef, vad tycker du om den här situationen? Jag håller med. Att ta in en högre myndighet kan hjälpa till att lösa problemen. Ja, ibland är ett yttre perspektiv ovärderligt. Exakt. Det kan ge nya insikter och lösningar. Vilka egenskaper bör vi leta efter hos den myndigheten? De bör ha erfarenhet och goda erfarenheter av konfliktlösning. Jag håller helt med. Det är avgörande för att vinna lagets förtroende. Absolut. En respekterad figur kan ena och motivera laget. Låt oss brainstorma några kandidater innan vårt nästa möte. Lektion 32. Universitetsval. Hej Anna, har du hört talas om University of Guelph? Ja. Det har Kant får sina starka program inom jordbruk och miljövetenskap. Rätt. Hur är det med University of Waterloo? Det har också en bra skola, särskilt för teknik och datavetenskap. Absolut. Jag har också hört bra saker om Wilfrid Laurier University. Ja, de har ett fantastiskt företagsprogram och ett levande campusliv. Vilken skulle du överväga om du skulle välja? Jag tror att jag skulle luta mig mot Waterloo för dess samarbetsmöjligheter. Det är ett smart val. Praktisk erfarenhet är ovärderlig. Lektion 33. Hantera stress. Morgon Anna, jag har försökt djupa andetag och positivt självprat för att hantera stress. Det är jättebra. Dessa tekniker kan verkligen hjälpa till att lugna sinnet. Det ska jag prova. Vad mer kan jag göra för att känna mig mer avslappnad? Du kan testa meditation. Det är utmärkt för medvetenhet och klarhet. Jag har hört talas om det. Hur börjar man meditera? Hitta bara en lugn plats, sitt bekvämt och fokusera på din andning. Låter enkelt nog. Mediterar du regelbundet? Ja, jag försöker meditera några minuter varje dag. Det borde jag lägga till i min rutin. Några andra tips. Lektion 34. Mörk choklads frestelse. Hej Anna, jag kunde inte motstå att få lite mörk choklad för en godbit. Hej John, mörk choklad är ett så härligt val. Vad fick dig att välja det? Jag älskar dess rika smak och de hälsofördelar den erbjuder. Det är sant. Mörk choklad är fullproppad med antioxidanter. Har du något favoritmärke? Ja, jag gillar märken som använder hög kakaohalt, runt 70% eller mer. Det är ett utmärkt val. Det förhöjer verkligen smaken. Hur brukar du njuta av det? Jag gillar att avnjuta det långsamt, ibland kombinera det med nötter eller frukt. Det låter läckert. Har du någonsin testat att använda mörk choklad i recept? Jag har. Det är ett underbart djup till brownies och kakor.